Hallå! Julkalendern fortsätter här på World of Classics och idag är det lucka 3. Det innebär att vi är på den tredje dagen i december månad. Och då har jag förberett lite grann myspys för er här med att visa er en av våra avdelningar vi har i museumet. Och vanligtvis så är det faktiskt ett band här, men nu har vi öppnat upp för att visa och gå in i den här avdelningen och visa lite grann vad vi har där. Och den första vi ser här, det är ju faktiskt inte mindre än en skitcool gammal Vespa. Vespa, moped eller hopper inte, det är 150 kubikare, så den här gick ju undan lite grann till och med. Så vi hoppar in och kikar lite grann på den gamla härliga klenoden. 1956 års modell. Ett stycke historia. Man känner verkligen historiens vingslag när man är bredvid den här. Babyblå och vit. Och riktigt läcker. Och observera också att det är dubbla sittdyner. Så man kunde ju sitta bekvämt både som passagerare och förare. Och sen har vi även då ett pakethållare där bak. Lambretta. 150 heter den här. I samband med det så har vi också bredvid den, som ni kanske såg då, ett picknickbord. Och det ska vi också kika lite närmare på, för det sitter ju trots allt i detaljerna. Och i det här fallet så ser vi också, om vi går närmare, att det här är ett autentiskt, det är alltså ett äkta picknickbord från 50-60-talet. Där skulle jag nog gissa exakt att det är. Det är kanske någon som tittar som vet att det där är nog från 50- eller 60-talet. Har ni koll på det så skriv i kommentarerna. När man kommer fram så ser ni också där att man är förberedd också med en bok. Och det är ju faktiskt tvärtomfallet då. Städe Nelantisen kommer till storstaden. Guiden till storstaden, den har vi där också. Sen har vi då picknicklådan som man skulle ha med sig i bilen lite smidigt. Och där har vi, som ni ser då, på klassisk manér, en väldigt bra lösning för att få med sig då tallrikar, bestick. Och allting är ju inramad av det här snygga, rutiga mönstret som även bordstycken är i. Mycket mysigt. Och längre in där då, så skickar jag er med kameran före. Vad har vi här då? Jo, här är ju någonting jäkligt fränt. Och de som ser och vet vad det här är, det är inget mindre än en grill. Så man måste ju faktiskt grilla på lite V8-vis. Och då när man öppnar här så står man ju och fräser på. Och så har man ju sitt block här. Och så har man att man viker bort hela, som ni ser, med också rökkanalerna på sig, med avgasrören. Så att det här är en riktigt främgrill. Och bakom den har vi palmen här också, som ramar in egentligen hela sommarkänslan. Riktigt häftigt med palm och palm, kristallkrona och grill. Det är en klassiker. Som jag i alla fall kom på just nu att det är en klassiker. Så om vi går närmare, vi kommer tillbaka hit med kameran, ska ni få se på sidan av den här otroligt vackra Cadillacen. Ja, ni ser. Om det är någon som undrar vad det är för slangar som ligger bakom, så är det faktiskt våra avgasslangar som vi använder i museet när vi startar upp bilarna nu på vintertid. Lite då och då. Ja, ni ser otroligt vackra de här 61-erna. Det här är en underskattad modell, årsmodell av Cadillac, kan jag säga. För att de här fenorna är supersnygga, och sen har man även de här raketfenorna ner till också. Så det är en dubbelfenebil, 61-an. Lever kvar även till 62-er där. Men 61 så är fenorna verkligen mer markanta, mer utsåtstickande. De är högre och de är skitcoola, tycker jag. Vi bjuder väl på en liten mys-titt inuti den också när vi ändå håller på. Vi har ju lite olika inslag här i julkalendern, men idag så blev det lite mixat 50-tals och lite grilltema med palm, och sen så blir det då lite Cadillac Eldorado Biarritz i en otroligt vacker kulör. Ja, inte dumt hörni. Med det så tar vi och tar oss igenom dagen och myser på. Och sen så ses vi imorgon igen för en ny lucköppning härifrån museumet. Ha det så bra, hej!